Välkommen till hjärtat i Bohuslän. Så står det faktiskt på Uddevalla kommuns hemsida. Ligger det någonting i detta skryt? Ja, men det är vad jag tänkte ta reda på idag. Så jag besöker Trestads mest udda stad. Men som sagt var, 5 saker du inte får missa i Uddevalla. Jag bor i närheten av Uddevalla. Men jag har faktiskt aldrig riktigt varit här. Jag åkte över Uddevallabron. Och då har jag sett Uddevalla på avstånd. Och jag tänker, men där kan du stanna. Du behöver liksom inte komma närmare. Det hade varit lite läskigt om en stad hade förflyttat sig hela vägen till mig. Det behöver du inte göra. Det är lugnt. Men vad finns det att göra här i Uddevalla då? Men du har Kungstorget, du har gamla ruiner. Du har flera stycken museum. Till och med en häst. Men jag tänkte, vi ska börja med världens största samling snäckskal. Välkommen till skalbankarna i Uddevalla. Förutom dansande TikTok-brudar, vad mer av de här skalbankarna och erbjuda kanske du undrar? Vyer du annars bara kan drömma om. En historia som sträcker sig likt en 10 000-årig flod tillbaka till tiden då inlandsisen täckte vårt land. I marken gömmer sig inte bara otaliga mängder skal utan också ekon från ett svunnet djurliv, skelettrester från späckhuggare, valar och till och med isbjörnar. Detta är ett av Sveriges största naturfenomen. Man kan inte annat än att fascineras av det. Kolla in detta alltså. Pålarna är markerade för skalbanksleden, eller även för Bohusleden som löper parallellt. Det känns ändå rätt så realistiskt att gå på de här 10 000 år gamla skalen. Tänka sig liksom hur gamla de är egentligen. Dock känns det väldigt skönt att veta att det inte kan komma någon hungrig isbjörn springandes där bortifrån. Och jag är dess happy meal liksom. Mata någonting jag vill äta. Inte bli äten. Men nu lämnar vi skalbankarna och museet bakom oss för att fortsätta på våran resa. För att nå plats nummer 2 måste vi först besegra Bäveån, sedan passera ett museum som ser misstänksamt militäriskt ut. För att sedan, korsa ån igen. När vi väl klarat det och tassat förbi Villa Älvkullen är det bara en sista enkel sak kvar. Att bestiga ett enormt berg. En barnlek som inte alls får mig att flåsa som en flodhäst. Tänk att du sitter hemma en dag och läser din tidning. Bokstavligen talat din tidning. Du har varit runt i Europa, rest runt genom flera länder. Så tänker du där, men min hälsa den börjar bli sämre, jag börjar bli äldre. Vad ska jag använda alla mina pengar till? Vad ska de gå till? Tankarna, de förs ju självklart till den enda rätta. Bygga en stor tysk medeltida borg på ett berg hemma i Uddevalla. Mina tankar hade gått dit. Och det gjorde även tidningsmogulen Ture Malmberg. För det var det han gjorde. Han byggde Tureborgen här på ett berg i Uddevalla. Då var vi äntligen framme vid Tureborgen. Andra platsen som du inte får missa när du är i Uddevalla. Sitter kvar gamla jag vet inte om man ska kalla det, järnrör av något slag. Där grinden har varit tidigare. Coolt. Riktigt coolt. Ser ingenting här inne. Jag glömde ta med mig ljuset så tyvärr blir det inget bättre än så här. Ni ser nog inte ens mig. Hallå, det är jag som pratar. Hej, här är jag.
Ture satsar verkligen på området. Borgen och slottet överhuvudtaget är byggt med lokal sten och lokal arbetskraft. Så snacka om att gå tillbaka till sitt samhälle. När borgen stod klar stoltserade den med 40 rum. Bland annat musikrum, biljardrum, gästrum, beduinrum. Självklart måste man väl ha ett beduinrum, vad det nu kan vara. Redan under sin storhetstid ruvade Ture borgen på hemligheter. Samtidigt som ägaren stod värd för fester var förfallet redan igång. När Ture gick bort 1922 så accelererade nedgången. Borgen den hyrdes ut till militären under andra världskriget, varefter den vandaliserades och stod övergiven, men långt från bortglömd. Myter och legender om hemliga gångar viskades genom bygden. Någon kände alltid någon som i sin tur kände någon som visste något. År 1950 brann borgen ned under mystiska omständigheter. Var det försäkringsbedrägeri, slarviga ungdomar eller kanske en hämndaktion? Dock var det märkligt att hämnas på någon som varit död i 30 år. Trots att kommunen tog över borgen efter branden fortsatte förfallet. Men sedan 2014 har en grupp pensionerade eldsjälar tagit sig an uppgiften att bevara och återställa ruinen som ett minnesmärke och besöksmål. Alltså det är typ som man får svindel när man är uppe. Det känns väldigt ostadigt, den här trappan alltså. Den känns inte säker. Och speciellt inte när man ser nere i tunneln och gången och det. Där det har rasat in stenar. Liksom. Nja. Då kan man ju förstå varför den är ödelagd i dagsläget i alla fall. Första gången Uddevalla omnämns 1498 hette den Oddevall, slottemarken på udden. Ett namn som lever kvar i fotbollslaget. En lugn tillvaro tog snabbt slut. År 1501 flyttade staden efter att få smaka på svensk pyromani. Kan du tänka dig att detta skulle bli en trend? Staden brann ner och brann ner igen. Man kan väl säga att vi blev ganska bra på att bränna ner denna norska stad. Det visade sig att Uddevalla var en norsk stad från början. Jag trodde den hade fått namnet tack vare att folk här var så udda. Och delvis hade jag ju rätt, eller hur? År 1806 hade man lyckats bygga upp Uddevalla till Sveriges 5:e största stad. Bara för att sedan brinna ner igen. Men skamdans ger sig. Under 1800-talet så exploderade industrialiseringen. Med textilfabriker som Kampenhof. Och en tändsticksfabrik för att konkurrera med Jönköping. Eller kanske för att någon sadistisk jävel ville bränna ner staden igen. För att ta oss till den 3:e platsen på vår färd krävs det att vi fortsätter att följa Bäveån. Och ja, jag vet vad ni tänker. Blir det en sväng in på Bohusläns museum? En välförtjänt dos av kultur? Nej. Idag satsar vi högre. Vi ska upp på Skansberget. Där väntar ingen utställning bakom glas utan en levande, oslagbar utsikt. Skansbergets redutt har varit med om ett och annat kan man säga. Genom århundraden var krigsföring nämligen ganska populärt här i trakten. Uddevalla har faktiskt bytt nationalitet hela 7 gånger. Danskt, norskt och svenskt. Snacka om identitetskris. De första belägringarna här på Skansberget byggdes någon gång mellan 1612 och 1620 på order av Kristian den fjärde av Danmark. Detta efter att svenskarna hade bränt ner staden än en gång. Man tänkte att nu får ni ge er. Nu är det nog. Vi behöver behålla Uddevalla danskt eller norskt. Det höll inte i så länge. För år 1658 då tågade Karl den 10:e över Lilla och Stora Bält och intog Köpenhamn. Varpå Uddevalla på hela Bohuslän faktiskt blev en svensk stad. Höll inte så länge, eller hur? Danskjävlar. När andra världskriget bröt ut rustades fästningen upp för att försvara Sveriges västra gräns. Ett klokt drag tänkte man. Man kan aldrig riktigt veta om norrmännen av ren bitterhet bestämmer sig för att bränna ner staden i hämnd för alla de gånger vi gjort det mot dem. Och alla dessa trappor. Börjar bli trött på dem.
Känns som jag har gått flera timmar nu, 4 timmar. Hoppas att den här utsikten nu är uppe på Skansberget. Haft motgångar hela dagen. Först började jag med skraprutorna på bilen, allihop. Insidan också. Hade frostat igen på insidan. Fy, ja, usch. Det är typ snö där. Även när jag bytt liksom till gummimattor istället för textilmattor. Så att de inte ska absorbera all vätska och sånt. Och sen självklart, när jag körde på E6 hit upp. Spolarväskan, den tog slut. Så hela rutan var ju helt vad ska man säga, igenskvätt. Så jag kunde inte se någonting ut ur den heller. Och då fick jag fyllt på lite spolarvätska. Sen har jag hållit på nu i 4-5 timmar gått. Hela sträckan här från skalbankarna och hit. Det är en bit kvar nu faktiskt. Och sen efteråt så blir det tillbaka till bilen. Det kommer att bli jättekul. Bra. Ja. Det blir kompid på fötterna. Skoskav. Men den här utsikten. Fan, det är värt det alltså. Kolla in havet. Uddevallabron i bakgrunden också. Man kan inte fråga efter mycket mer. Nästa grej du inte får missa inte så mycket av en plats utan det är mer av en upplevelse. Och den upplevelsen är faktiskt någonting som har gått igenom hela videon. Gått bokstavligt talat också. Det är Uddevalla strandpromenad. Men då kanske du frågar, men hallå Lage. Vi har gått igenom stan, vi har inte gått ut vid kusten ännu. Nej, du har rätt, men du får ta upp det med Uddevalla kommun. För det är de som kallar det en strandpromenad. Eller vad säger du, hästen? Bra svar. Nej, det är ingen jättekamera alls. Men den räcker till. Ja. Från historiens vingslag vid de uråldriga skalbankarna till en mjuk landning vid det rofyllda Lindenäs sträcker sig en milslång strandpromenad. Stråket invigdes 2006 och leder oss ut över Byfjordens lugna vatten på en nästan 1000 meter lång träbro. Uddevalla bjuder på många stigar, promenadstråk och vandringsleder. Men denna prisbelönta sträcka är en andningspaus, en upplevelse du bara inte får missa. Utmed promenaden finns det gott om sittplatser där du kan njuta av solens ljus. Och kanske har du till och med turen att se en säl eller blåval. Halvvägs ut med strandpromenaden når vi Sveriges första havsbadort, Gustavsberg. En sann sommaridyll, även fast det är vinter just nu. Med sina pittoreska byggnader, vackra natur och underbara utsikt bjuder denna kurort med anor från 1700-talet på lugn för både kropp och själ. Det var faktiskt här som Sveriges första internatskola startade efter att Gustav III stadsfäste ett testamente från grosshandlaren Anders Knape Hansson och hans fru Katarina Hegard år 1774. Namnet ändrades också från Baggetofta till Gustavsberg. En kronprins blev botad från sina åkommor av ortens kurbad. Och medan Gustavsberg gärna tar åt sig äran för det, så kanske de inte vill nämna att efter hans vistelse blev han faktiskt av med titeln då hans far Gustav IV avsattes av Karl XIII. Kanske vilade en förbannelse över kungligheter som besöker orten. Tanken idag var att vi skulle fortsätta ända till Lindenäs, men promenaden är stängd på grund av vägarbete. Istället dröjer vi kvar lite längre och njuter av denna plats. Jag slutar perfekt. Jag känner nästan så också. Gustavsberg är nog ett väldigt bra ställe att vara på när det är sommarmånaderna.
Men nu när det är lite vinter så är alltihop nedstängt tyvärr. Det är en väldigt, väldigt vacker plats måste jag säga. Och konditorisveckan är faktiskt öppet på vardagar och helger. Inte jättelång tid dock, så självklart har ni inte tid. Men vad finns det kanske att göra här då i Gustavsberg under sommarmånaderna? Jo, men du kan ju inte ha ett bad här vid Sveriges äldsta havsbadsort. Det är väl någonting att skryta med i alla fall. Du kan gå på restaurang där uppe igenom. Du kan gå på konditori. Du kan till och med ta och gifta dig. Du behöver bara hitta någon att gifta sig med först. Men nu när solen avslutar sin resa över himlavalvet måste även vi avsluta vår. Och där har du det. 5 saker du absolut inte får missa i Uddevalla. Vilken tyckte du var mest intressant av de här 5 platserna? Lämna gärna en kommentar nedanför. Jag har faktiskt besökt Trollhättan. En av städerna som tillsammans med Uddevalla filmar 3 stads. Det finns en video länkad här på den. Den 3:e staden är självklart Vänersborg. Jag tänkte, men ta och prenumerera så att du inte missar när vi gör den videon också. Ta reda på vem den här Werner är. Är det en sjö? Är det en skum person? Eller är det en tysk tv-kock kanske? Vad gör du Werner? Jag firar julen. Det var allt för idag. Ta hand om dig så syns vi i nästa video.